Ja, det är en lektion och så, som kallas blixtjakten. Det är ett spel i skolan. Man gör skolan till ett spel på en lektion. Alltså typ ett roligt spel i skolan. Ja, blixtjakten är bra när du som lärare vill rikta fokus mot några speciella förmågor. Så alla koncentrerar sig mycket bättre och skärper till sig. Så att man får mycket bättre arbetsro och sånt där. Så det är mycket bättre. Ja, det är så för alla blir mycket tystare då. Än när det inte är det. Då är det mycket mer livat. Varför blir det så här? Varför blir det mycket mer livat? Nej, tvärtom. Varför blir ni så fokuserade när det är liksom blixtjakten? Man måste fokusera på alltså, och så får man ju blixtar när alla andra klasser måste ta dem i tävlingen. Det är ett sätt att motivera eleverna att använda deras egen retorik och mekanismer från spel för att göra skolarbetet tydligare och för många elever tycker också att det blir roligare. 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Det är den energi ni har för att lyckas genomföra uppgifter på ett så bra sätt som möjligt. Men ni kan också få extra genom att... Sen så efter ett tag, för det som är med blixtjakten, att det är ju ett medel för att någonstans hjälpa eleverna hitta balansen, det som är viktigt i klassrummet. Så att efter du har använt blixtjakten så lever den kvar inom klassrummets väggar. Du kan alltid referera tillbaka till den. Och sen så kan man också... För att hamna på banan igen så kan man också köra blixtjakten så. Men det är inte någonting som... Det du gör när du har under... Det som händer under blixtjakten försvinner inte bara för att du slutar spela. Det första steget är ju att få lite bakgrund till vad gamification är för någonting. Jag rekommenderar att man antingen läser på själv eller tar in någon som berättar kring gamification. Sen när du själv har lite bakgrund så gäller det att få med några... hugade kollegor på samma steg som också tycker att det verkar lätt och roligt. Och när du har det så behöver du egentligen bara läroplanen, Lgr 11. Du behöver lite klisterpluppar och ja, ett papper, en spelplan. Och sen din vanliga undervisning egentligen. Hur vi gör när vi samlar ihop blixtar? Ja, det handlar ju om att dels så har de ju från början 5 stycken blixtar. Det får de när lektionen startar. För det symboliserar den energi som vi har när vi sätter igång. Och meningen är att de ska hushålla med den. De ska göra av med den på rätt saker liksom, så att de inte tappar kraft. Och sen kan de också få fler blixtar genom att göra bra saker under dagen. Om alla till exempel ser till att hålla sina deadlines och lämna in sitt arbete i tid. Om de samarbetar och hjälps åt på ett bra sätt. Eller om man vågar utmana sina egna gränser och kanske visa mod genom att prata inför klassen. Monstren symboliserar de saker som tar våran energi och våran kraft under dagen. Det som gör att vi inte får ut så mycket av skolan som vi skulle kunna ha fått. Monstren är ett sätt att hjälpa dem se de här sakerna, tydliggöra. Vad är det som stör mig under skoldagen? Så att monstren är det som tar blixtar från dem, som tar kraft, som tar energi. Finns det ett monster som är större än de andra som... Facebook. Facebook, ett monster för dig? Facebook, monster? YouTube. Är det de tre, som två nu var det samma? Ja. Är det de två största monster, YouTube och Facebook? Mm. Ja, jag tror det. Som är störst liksom? Nej, vi har faktiskt inte skapat någon superboss, men det kanske, kanske är en bra grej. Det är Minecraft. Nej. Det är jättemånga som spelar Minecraft också. Många monster och mobilerna. Mobilerna, Minecraft, Facebook, YouTube, är det de fyra största? Alltså, själva hela internet. Internet överhuvudtaget. Och det handlar inte om ekonomiska saker eller stora summor, utan det är positiva saker som man kan göra tillsammans. Eller att man får en liten stund som man får själv disponera över. Att om man under tiden hela tiden är effektiv till att göra det man har gjort, så blir ju symbolen då att då har man tjänat ihop tid liksom. Istället för att slösa den på annat under tiden så kan man då få en stund efter level 1 att välja vad man ska göra. Och då kanske man får spela det där spelet för att då har man på ett annat sätt liksom tjänat ihop sin tid. Så. Jag vill ha min belöning, kanske få något nice på slutet. Vad kan en sån där belöning vara till exempel? Vi har varit och badat en dag, var vi på typ Eriksdalsbadet. Kanske fram till första rasten eller man kanske typ när halva dagen kanske man är ledig, kan bara sitta och chilla i skolan med datorn eller någonting sånt. Man ser mer som ett spel och det är roligare för att man får belöningar i slutet. Någonting att kämpa för.
Ja, vi har gjort utflykter. Vi var till Eriksdalsbadet till exempel. Det var väldigt populärt. Och det är sånt som man kanske gör ändå. Men just genom att lägga in dem i spelet så blir det också blir det någonting som de aktivt som de kan påverka själva. Men blir det så då att om att komma till Eriksdalsbadet är belöningen för att nå level 2, blir gruppen då mer benägen att slutföra uppgifter för att de känner att nu måste vi levela för vi åker bada nästa vecka? Märks det av? Ja, alltså det är klart att det blir en positiv sak så liksom. Men någonstans så märker man att det är ändå inte det som är det viktigaste liksom. Det är inte belöningen som är det viktigaste, utan i slutändan så har de flesta sagt att det handlar om en känsla av stolthet, att de känner att de lyckas med någonting tillsammans. Och då blir det också roligt att göra de här så kallade belöningarna, eller vad man ska säga. Som vi har gjort det så att man levlar som klass, att det är en gruppgemensam spelplan och att man tillsammans levlar. Det är självskattning, men samtidigt så är det också lite så här kompisreglerande, för att vi utvärderar ju tillsammans och det är svårt att ljuga, för att de har ju rätt så bra koll på varandra, och det är ingen som egentligen tjänar på att ljuga om vad de har gjort, så de har varit förvånansvärt ärliga hittills. Ja, finns det något slutmål liksom? Ska ni liksom, man börjar på noll och ska man upp och levla till level 10, eller finns det något sånt där när ni börjar med det? När vi startade sa jag att de kunde komma till level 5. Men vi körde under vårterminen och hade inte obegränsad tid på oss. Egentligen så behöver det inte finnas något slutmål. En utmaning, det är det uppdrag som eleverna får under en så kallad spellektion. För att vi kör inte blixtjakten hela tiden. Vi har vissa lektioner som vi i förväg säger, det här är en spellektion. Och under den lektionen så kallar vi det för utmaning eller uppdrag. Men det är ju i princip det arbete som de skulle ha gjort i skolan ändå. Fast kanske mer tydligt definierat och avgränsat, vilket alltid är bra. Egentligen. Det är liksom en paketering, kan man säga. Ja, det är ett gamifierat paket av den undervisningen. Så att du behöver egentligen inte göra något extra arbete. Förutom att tänka igenom själv, hur kan jag på ett tydligt sätt visa det här för eleverna. Ja, det är nog det. Kärnan i blixtjakten handlar om att hjälpa eleverna få syn på vad de gör med sin tid egentligen under skoldagen. Särskilt i en en-till-en miljö och där eleverna arbetar med datorer, vilket är nytt för många av de här barnen, så är kärnan för mig att se att de har en viss mängd energi och tid under skoldagen, och jag vill hjälpa dem se hur de kan använda den på bästa sätt för att få ut så mycket som möjligt av skoldagen.